Hej och välkomna till Tallinn! Och i denna videon så ska vi undersöka hur det är att bo på så här kapselhotell. Eller hostel. Som är väldigt populärt att bo i Japan. De har ett i Tallinn. Så nu ska vi gå in och checka in oss. Jag har inte gjort det. Häng med! Kom in. Så, då har vi kommit så här långt. Ska vi gå in här? Ska vi se. Ja, kapsel 20. Mm. Välkomna in. Det kostar 33 euro att bo här utan frukost. Ska vi se vart vi... Your capsule and locker 20. Här har vi en karta. Här har vi antagligen hittat. Häng med! Vi ser vart 20 är då. Där är 20. Här är min kapsel. Ja, här har vi min säng, min lilla kapsel. Vi får undersöka lite närmare, jag ska hitta ett skåp också. Låsa in min stora väska, jag fick en, ska vi se vart de är då. Den är nog utanför. Skålla här. Ja, då har vi kommit in i den här lilla kapseln då. Och vi har en tv som man kan koppla till mobilen, men det funkar inte riktigt. Men ja, lite knappar. Kolla. Här har vi lite aircon. Spegel. Kassaskåp om man vill låsa in. Här får vi se. Ja, klockan stämmer, ja, inte riktigt.
Här har vi lite härlig belysning. Så är den blå. Ja. Men det är det egentligen den här kapseln är. Sen har man hörlurar som man ska ju egentligen ska man ju kunna ligga och kolla på TV så här. Men jag har ju datorn så jag bryr mig inte så mycket om det. Och man är ju... Hon är ju, finns ju ingen... Jag kan skicka mail och klaga, men jag ska ju bara vara här i en natt. Så. Det känns ju lite onödigt, men det var väl lite B kanske. Kan man ha en knapp? Do not disturb. Sen har vi ju uttag för... Bra uttag. USB. Hörlurarna. Här har vi... Ja, här har vi AC. Till USB, till hörlurar. Ja. Det är, ja, så ser det ut i kapseln om man säger då. Men ja. ja, jag ska väl chilla lite. Klockan är bara 7. Men imorgon så gör vi min slutgiltiga bedömning vad jag verkligen tycker om den här upplevelsen. Jag ska säga att madrassen är väldigt skön. Och det blir ju tyst, så det är ganska bra alternativ mot om man inte vill spendera 1000 lappar på hotell. Om man inte, man är lite trött på vandrahems livet. Att man, här kommer man ju inte bli störd om någon vaknar mitt i natten och går på toan. Så det är ganska, det är väl helt okej. Men jag kommer att sova i natt. Och imorgon så får ni min slutgiltiga bedömning om min upplevelse helt enkelt. Så det här får ni inte missa. Och imorgon, det är ju i denna videon så. Men vi ses imorgon bitti. Godnatt så länge. Åh, god morgon. God morgon. Oh. Oj, oj. Här har man sovit bra. Men ska vi göra en liten sömn? Vad tycker jag om den här upplevelsen egentligen? Vad tycker jag att bo så här på sånt där vandrarhem? Ja, det är ju lite... Vad skulle jag säga? Både och. Det är ju väldigt... Så här, ja, ser man... Opersonligt skulle jag väl säga. Om man jämför hur man bor på andra vandrarhem. Samtidigt så är det är ganska, var väldigt god säng. Men man hör ju när de andra kommer in här också. Så det är ju, ja, det är inte jättelyhört där, inte skulle jag inte säga. Men för 33 euro tror jag det kostar ungefär. Är det värt det? För en natt skulle jag säga, om du är lite trött på vandrarhem. Ja, okay. Inte riktigt sugen på att lägga ut 1000 lappar på hotellrum. Skulle jag säga att det är helt klart värt att bo så här. Är man några vänner så kanske det inte har någon betydelse, men det var inte... Det är inte det mest socialaste vandrarhemmet jag har varit på. Samtidigt så var jag ganska trött. Jag var ju mest i den här lilla kapseln. Så att säga. Men ja. Det är ett alternativ liksom. Det är ett väldigt gött alternativ. Och det var väldigt fräscht. Toaletten var fräscha. Ja. Madrassen var nästan den skönaste jag har haft. Skulle jag säga, ja, så helt klart värt det. Nu ska jag flytta till ett vandrarhem idag som kostar 24 euro. Så det är ju lite billigare. Så den största nackdelen med det här vandrarhemmet har ju inte med vandrarhemmet att säga, utan det har ju platsen. Det här ligger, om man går så är det 45 minuter från själva centrum. Och tar man en spårvagn 25 minuter.
Och så, eller åker bil då, så är det en kvart då, 10 minuter, kvart, så det ligger ju, det är väl det som är det största problemet med det här vandrarummet, tyckte jag, att det ligger lite av. Känns som det ligger i någon förort till Tallinn. Men det finns inte mycket klaga på, det är mer att det är ganska opersonligt. Man träffar ingen personal. Det är väl typ det som kan vara lite tråkigt. Men på vissa vandrarhem så har det inte så betydelse heller. Men i vissa vandrarhem så är ju personalen väldigt härlig. Och man står och pratar med dem lite. Ja, de ger service och man frågar dem om saker och ting. Men det är inte så på alla vanliga vandrarhem heller. Men jag skulle helt klart testa, kanske inte i Tallinn, vet inte om just den här frågan, men ja, men helt klart värt det. Och man sover, ja, jag sov ganska bra, blev bestörd någon gång. Det andra största nackdelen är att det är lamporna som lyser, är blåa. De släcks ju aldrig riktigt. Det blir mörkt, men de här lamporna man ska trycka på om så här, när man ska trycka på ljuset och värmen och så här, de slocknar aldrig. Så det är lite ljus, men som slinker in. Men det är väldigt mörkt då annars. Och inte om man hör spårvagnarna lite. Det ligger ju längs vägen, så, men det är ju ingenting man kan klaga på heller. Men tack för att ni tittat. Och i nästa vlogg blir det en dag i Tallinn helt enkelt. Vad gör vi i Tallinn? Det vet vi inte. Men ha det bra. Så ses vi i nästa video. Det är det. Ciao. Nej.